Hej på er, Robert Gustafsson här. Jaha, och vad vill den nu då? Jo, hösten 2021 så sitter jag med min revypappa Runo Sundberg, 92 år, i hans hem i Stöpen och pratar om livet, om västgötahumorn, om gobbar och kärringar och helar och töser på slätta. Inte för att det behövs, utan för att det är så jädra sköj. På den tiden det var ganska ont om hundraåringar. Nu är det ju så gott om hundraåringar så att kungen hinner ju inte skriva de där gratulationsbreven. De trycks väl upp, jag vet inte, det är väl några 100 000 om året tror jag som fyller 100. Men det var en stor sak det här, och då skulle lokalradion Rolf Karaborg åka ut och göra reportage. Och han står där, ja här står jag nu utanför Sjogersta och ska gå in till Åke här som har fyllt 100. Jag tänkte höra, Åke, kan du berätta lite grann om hur det var här på gården förr i tiden? Va? Kan ni berätta hur det var här förr om åren? Ja, förr? Ja, det var slesamt. Jag var uppe och traktorn ner och odlade och djuren och matade och på mjölkade och ungar skulle ha maten på mörra och där fick en... Jaha, så frun var inte så stark. Jo, det var ju det hon var sig. Ja, men och sen var det ju... Men tiden gick och... Men sen... Nu har du lugnat ner sig lite grann. Ja, så nu är det inte... Nu drivs gården av någon annan. Va? Nu drivs gården då av någon annan. Ja, det är nu barnbarnen nu. Sen har... Så hur ser din... Hur ser en dag ut nu för dig? Va? En dag? Kan du beskriva en dag? En dag? Ja. Jag vaknade låg på morgonen och sen... Ja, jag inte äter så mycket. Jag går över till Gunnar här och så sitter vi och smalar och pratar och tar en sup. Och sen... Ja, sen går jag över till... Jag hem och sover en stund och jag tänkte tidningar. Och sen går jag på eftermiddagen och tar lite kaffe hos... Där hos Lennart. Och så tar vi oss en sup. Och sen, nej, stopp. Vi får bryta här. Åke, du får inte prata om att du dricker sprit hela tiden. Du kan väl, du får berätta om någonting annat. Att du, någonting annat än att du tar en sup hela tiden. Vi tar om här. Vad ska jag säga då? Jag säger vad som jag hittar på. Att du, ja, du läser en bok eller någonting sånt där. Att du, så, vi tar om. Ja, Åke, kan du berätta lite grann? Hur ser en dag ut för dig? Vad gör du på dagen? Va? Hur ser en dag ut? Hur kan du beskriva en dag? Ja, jag vaknar upp på morgonen och så... Jag äter inte så... Jag inte äter, men jag... Så, ja, jag sätter där och så brukar jag ta mig en... läser en bok. Jaha? Ja, och sen... Ja, hämtar tidningarna och sen över till Lennart på eftermiddagen... Och lite kaffe, då brukar vi ta en läser vi varsin bok. Jaha, vad trevligt. Det är mycket böcker och så lite här, ja. Och sen då? Ja, sen på kvällen när jag kommer, när jag har fått maten i mig, då går jag över till här och här bak till Ove hela när han bakar här. Så han för han vad är det med han? Han skriver böcker själv. Jag måste vara västgötska. Jag tror inte någon annan. Nej, ingen tillstyrelse. Men nu är inne på den avdelningen så att säga. Så var det ju ett par då, som hade levt igenom sin ungdom och var inne i ålderdomen så att säga. Början till slutet nästan. Då var det råkat till att vara så att de var i köket där bägge två, han kom där in och så klappade han till en då i bakhanden.
och började på att fallas lite med den och sa, vände hon sig om och sa, det är nog märkvärdigt att en annan sexan bara vara säker.